Hej allihopa och välkomna till en extra video. Jag vet att jag ville först göra en doggy-testa som ni ser på bilden. Med den saken ni såg där som ni kommer se i video. Ja, med Marabou. Att jag vill först göra en doggy-testa. Men jag tänker faktiskt göra en try not to eat challenge istället. För jag känner att det var så länge sedan jag gjorde en try not to nu. Och sen kommer en ny try not to sen. Try not to love smile senare då. Typ på lördagen. Ja, på lördag kväll då. Ja, efter jag har simmat. Ja, och då ska jag köra tronen dit. Och jag ska hålla mig 3 minuter från att inte äta den här. Ja, och då ska vi göra när det gått 1 minut så blir videon 4 minuter. Eller ska vi göra nu det blir 45. Ja, då kör vi. 3, 2, 1. Nu blir det win this time då. I'm gonna win. Ja. Se hur jag luktar på här. Ja, det kanske ser lite. Det här var slutet jag har så. Köpt upp hela. Här är den. Och jag ska vänta till du har gått, ja, till 3 minuter och 45 blir det va. Vad gott den luktar. Den ser helt pretty good ut. Ja. Jag älskar ju klart så. Men den här då. Kommer jag ta om jag förlorar. Jag älskar ju klart så det här blir lite så. Nej. Nej. First I did try not to today. Jag är helt redo för det. Snart gått 1 minut. Förra gången jag gjorde en try not to eat så var det så här med 3 ronder. Nu kör jag bara en gång för att det blir så jobbigt att köra 3 ronder så här. Och så ska man vänta 30 sekunder. Så, för nu kör jag en hel och det blir konstigt om man ska köra till. Han är 3 ronder med det där. Det blir så konstigt. Jag älskar choklad så. Men jag vill verkligen ta. Ja men nu, jag kommer nog ta snart. För jag känner att jag älskar choklad. Och så det är så gott. Jag älskar verkligen Marabou. Det är så himla gott. Men jag tror inte ni vet om det. Jag känner någon förr som heter Emily Berggren. Som älskar Marabou. Hennes kanal kan jag faktiskt länka i beskrivningen. Så ni ser att hon verkligen gillar Marabou. Men jag vill verkligen ta. Jag vill verkligen ta nu. Men nej, det är en challenge. Första till kärn. Oh my god. Almost got me. Nej, okej. Okay. Okej. Okay. Ja, det är så jobbigt att stå emot. It's pretty good. Den här rekommenderar jag att testa. Det här då. Marabou, Dime, oj det blev på fel håll nu. Ja, men jag har inget, nej. Ja men gilla och kommentera på mig och ses vi i nästa video. En till try not to som jag förlorar på. Ja, men jag kommer klara någon dag, tror jag. Jag vet inte, nej. Så ses vi i nästa video, gilla och kommentera på mig och ses vi i nästa video. Hejdå!